Go! Jag har precis köpt en matta, va? Jag ska hänga upp här för att det är jävla blöt. En blöt matta, jag har köpt en blöt matta. Vi ska se om jag hittar någonstans hänga upp min nya matta nu. Den är så jävla blöt. Det kan du ju... Hitta ett ställe nu, hänga upp bara. Jävla det så. Fan, jävla.